Hei hei! Velkommen til denne videoserien. Jeg heter Tore Andestad og jobber på Høgskolen i Molde. Der underviser jeg og veileder i et masteremne som heter Psykosocialt arbeid med barn, unge og familier. Denne videoserien er laget til ettertanke for oss som driver endringsarbeid i forhold til barn, ungdom og familier. Altså, vi har et barn eller en familie som sliter på et eller annet område, og så skal vi bistå slik at de får et bedre liv. I dette første videoklippet så skal vi se litt på kvaliteten på den informasjonen vi bygger tiltak på. Så følg med, så får vi se hvor dette går. Karl Ove Knausgård, han trengte 6 bind for å beskrive sitt liv og sin kamp. Det syns ikke fruen hans, eksen hans, var tilstrekkelig. Og i et intervju så sier hun at «Jeg kan si at dette var forferdelig ubehagelig. Hvorfor gjør du dette? Jeg husker det på en annen måte». Men disse argumentene blir av offentligheten møtt med hoderysting, sier hun når hun blir bedt om å kommentere innholdet i de 6 bindene. Så han Karl Ove, han plukket ut deler av deres felles liv og sitt eget liv og satte det sammen til en historie. Altså, han fortalte ikke hele historien bit for bit, men selv om han brukte 6 bind, så gjorde han et utvalg av ting som var skjedd og ting som han husket. Verden er full av historier, sanseinntrykk og hendelser. Skulle vi lagre all den informasjonen oppe i hjernen vår, så kom det til å komme røykdotter ut gjennom øra, og vi fikk sånn blåskrin i pupillene, slik at det vil være helt umulig. Derfor så vil hjernen vår alltid være selektiv og velge ut det en tror er av interesse og viktig for oss i de situasjonene de er i. Problemet er at denne utvelgelsen skjer veldig ofte automatisk. Vi har ikke noe særlig bevisst forhold til det. Og da blir det interessante. Hvor mange ulike historier kan det skrives om Karl Ove sitt liv? Hvordan ville foreldrene ha beskrevet livet hans? Hvordan ville kolleger ha beskrevet livet hans? Hvordan ville eksene hans ha beskrevet livet hans? Hvordan ville forleggeren ha beskrevet livet hans? Og da skjønner vi at de alle ville beskrevet livet på ulike måter, og de ville trekke ut ulike biter av historien hans. Og det blir også utfordringen vår når vi stilles overfor den kompleksiteten som det er i et barns, en ungdoms eller en families liv. Og hjernen vår, den er fryktelig dårlig til å lagre enkeltbiter av informasjon. Det lagres på en sånn måte at det knyttes sammen til en eller annen form for historie eller sammenheng, og det skjer automatisk i hjernen vår. Se her, nå skal jeg gi deg en liten oppgave. Nå skal jeg lese opp til deg 8 tall, og når jeg er ferdig med å kommentere dette lysbildet her, så skal du skrive ned de 8 tallene. Er du med? 1, 4, 7, 3, 8, 2, 9, 3. Og hvis du husker det når jeg er ferdig med å kommentere dette lysbildet her, så skriv det ned, og så sender du en melding til meg, så skal jeg ordne en premie til deg. De 8 tallene jeg leste opp er like lang som et telefonnummer.
Och huske telefonnummer som inte knyttar upp till ett ansikt eller en person eller till något, det är väldigt vanskligt för ett människa. Och omtrent där går gränsen för vad vi klarar att ha i korttidshukommelsen. Och ska vi huske ting längre än det som korttidshukommelsen klarar, så må du över i långtidshukommelsen. Men då blir det väldigt ofta knyttat till något annat. En tidigare erfaring eller andra ting omkring samma ämne. Alltså, bak i hjärnan vår föregår det en slags lagringsautomatik som vill påverka vilka historier vi lager om de barna och de familjerna som vi ska hjälpa. Då må vi ta någon grundläggande ting. Allt som blir sett, det blir sett av någon. Allt som står i en journal, allt som blir fortalt till oss, är ett resultat av att någon har observerat det. Alltså, det är inte tingen i sig själv som blir gengitt som en trokopi, men det blir ett redigerat utdrag som blir gengitt av oss, och det är präget av den som ser. I forskningsmetoder så är detta ett känt fenomen. Att forskaren, alltså den som är till stede och ser, vill påverka historien. Både hur de i lag med uppföra sig och vad typ av svar de ger. Men han vill också göra utvalg av den historien som han tar med vidare. Och den nästa utfordringen, det är hur du står avger vad du ser. Hvis du står på ett nydelig utsiktspunkt, för exempel på prekestolen, så ser du ett storslott landskap föran dig. Men snur du dig, så ser du en haug med gapande turister, varierande klädd, slitne och så vidare. Alltså det blir ett helt annat bild. Och hur har de stått? Vad ståsted har de haft som har samlat in den information som du eventuellt ska laga en historia av? Eller som du ska bruka som grundlag för att föreslå tilltag. Och så är det sånt att ingenting kan bli förstått i sig själv. Det måste tolkas för att bli förstått. Och då har vi slik att en tolkningsprocess, den blir också påverkad, självfølgelig, av den som tolker. Det första vi må tänka, det är att den adfärden som är observerat må förstås i den kontexten adfärden uppstod i. Väldigt ofta så får du historier om ett barn som har gjort rimligt halsbräckande ting, och du tänker att detta är alldeles unormalt att ett barn gör slike ting som detta. Och så är det på med blålyset och så blir du kämpealarmert. Men hvis du hade sett adfärden i situationen uppstå, så hade kanske adfärden varit förståelig på en helt annan måte för dig. Du skönner att barnet som blev pressat i denna situation, enten av andra unger eller av en lärare eller av föräldrar, de vill uppföra sig på en helt annan måte. Alltså, den adfärden vi då observerar är inte det som är typiskt för detta barnet, men det är en konsekvens att barnet är placerat i en helt omöjlig kontext. Men problemet är att när du griper en gammal journal i arkivet och läser där, så är väldigt sällan inte kontexten med, men det är bara en dramatisk beskrivelse av en del typer av adfärd. Men då är det också väldigt vanskeligt att förstå vad betyder detta. Det nästa är att det, den tolkningsprocessen som du företar på de upplysningar du får in, eller det som du själv observerar, det må bli tolket med dig själv som kontext. Alltså din tidigare erfaring trängs,
Och när den stiller samman med den nya informationen som du får genom en observation eller genom en fortelling, så uppstår det en tolkningsprocess. Detta är det som i forskningsmetoden kallas en hermeneutisk process. Alltså den kunskapen du har från för påverkar hur du uppfattar och tolkar den nya kunskapen som kommer in. Och då vill det vara så att det livet du har levt, den utbildningen du har och så vidare, vill vara med och påverka hur du tolkar den adfärden som är beskrivet eller som du själv har observerat. Jag har lyst att träcka in en annan problemställning från forskningsmetoder. Det kallas kognitivt bias. Jag har sagt tidigare att hjärnan har en väldigt trång för att laga ett system av information som vi får in. Det systemet blir en slags hypotes. Vi får någon sprätte upplysningar om ett barn eller en familj och så börjar vi att lura på, ja men det handlar säkert om det. Ja, här detta är ju typisk barn som har upplevt övergrepp som handlar på den måten, eller oj sån med den lite rigida adfärden där, så är vi väl inne i någon kognitiv förstörelser här och kanske vi är inne i en begynna Asperger eller ett eller annat. Alltså vi lager oss en hypotes och det är rätt nog. Men så är spörsmålet, när vi då efter vart går vidare och får nya upplysningar, så vill det väldigt ofta i följd forskningsmetoden uppstå ett så kallt kognitivt bias. Alltså vi leiter efter upplysningar, eller vi förstår nya upplysningar på en sån måte att den stöttar de synspunkten och de etablerade meningarna vi allereje begynner att göra oss. Det vill säga att när vi då ska observera ett barn eller en familj i en ny situation och har en hypotes på förhand, ska vi vara uppmärksam på att vi vill välja ut av allt det som sker de tingene som har en tendens till att bekräfta den förhandsmeningen eller hypotesen vi allerede har. Och att vi väljer fra eller inte lägger vekt på eller inte observerar den informationen som egentligen kan si något om att vi bör skifta hypotese. Och det intressanta då, det är alla människor har ett slikt bias. Och det intressanta är, vad är det som kan påverka ditt bias? Det kan vara lite forskjellige ting. Det kan vara för exempel rammene för arbetsstället ditt. Det kan påverka vad du ser, vilka upplysningar du får in. Så har du ett arbetssted som kör väldigt stramt, att du ska göra jobben din mellan klockan 9:30 och du ska inte resa på hjemmebesök till folk. Och du ska i hvert fall inte resa på hjemmebesök på kväll och i helgene. Ja, men då vill det vara med och avgöra vilken information. Du får en typ av information när du sitter på ett sterilt offentligt kontor och snackar med ett föräldrepar. Och så vill du få en annan typ av information hvis du sitter hemma hos dig en fredagskväll och dricker kaffe och tänker lite högt runt familjens liv. Och kanske arbetsstället ditt har som uppdrag att avgöra, för exempel i BUP, är detta en psykisk lidelse? Är det inte en psykisk lidelse? Och handlar det mer om omsorg? Ja väl, men då ska vi översända detta till barnevern och vi ska inte bruka tid på det. För vi är kämpepressa av tidsfrister och rammer på vårt arbetsstället. Saksbehandlerprogrammet kan styra ganska mycket av vad du registrerar och inte registrerar. För det är någon rubriker för ting som du måste fylla ut. Kanske det testmateriale som får dig att se efter bestämda ting. Screeningmateriel som får dig till att laga en hypotes. Så arbetar du vidare och samlar upplysningar i förhåll till det, den hypotesen du har.
Eller det kan være kulturen på arbeidsstedet. Altså hvor flinke er vi til å utfordre den felles tenkingen vi har. Jeg har veiledet veldig mange fagpersoner rundt omkring i fylket de siste 15 årene. På noen arbeidssteder så har de litt den kulturen at det er veldig viktig det vi gjør, og det er veldig komplisert, og samarbeidspartnerne våre, de skjønner ikke hvor viktig det er, og hvor kompliserte avgjørelser vi har. Og når samarbeidspartnerne kommer med spørsmålstegn, så føler en seg egentlig litt grann fornærmet. Altså, en har ikke en åpenhetskultur for gi meg noen tilbakemeldinger, på kanskje at jeg tar feil i mine foreløpige hypoteser. En ønsker egentlig ikke det. En ønsker å arbeide i fred innenfor den kulturen. Og på noen arbeidssteder så er det en kultur for å si, men du beskriver den episoden slik og slik, men kan det skyldes den spesielle situasjonen, og at ikke vi kan si at denne mammaen er sånn, eller denne familien er sånn, men vi har bare egentlig observert det i en veldig spesiell situasjon. Altså en stiller spørsmålstegn med kvaliteten på observasjonen, og en stiller også spørsmålstegn med tolkningen av det en fikk ut av dette hjemmebesøket, eller denne samtalen på kontoret. Altså at en hele tida på et arbeidssted utfordrer hverandre på kan dette forstås på andre måter, og kanskje finnes det bedre måter å arbeide med disse problemstillingene. Gjennom en sånn, et slikt selvkritisk være måte, så bedrer den i stor grad kvaliteten på det en gjør, og så visker den ut litt det biaset som en ellers ville hatt. Og så kan fagutdanning og fagidentitet påvirke bias. Så hvis du er opplært i å tenke kognitivt, så ser en etter de kognitive innfallsvinklene til en familie. Eller har en vært på spesialiseringskurs i traumebasert behandling, så er det du observerer eller spør etter, du styrer samtalen på en sånn måte at du får bakgrunnen for kan det være noe i tidligere liv til dette barnet eller den ungdommen som nå på en måte er styrende for den adferden barnet framviser i denne situasjonen her. Eller at det arbeidsstedet du er på har en veldig psykodynamisk forståelsesmodell, og da blir det sånn at en ganske tidlig i kontakt med familien begynner å intervjue rundt første leveår og tilknytning og den typen ting. Altså ditt faglige ståsted, ditt foretrukne faglige ståsted vil påvirke hvilken informasjon du henter inn og hvilke du ikke henter inn. Hva er det jeg burde ha visst noe mer om utenfor det som søkelyset mitt settes på? Og også egen livserfaring kan påvirke bias. Har du selv gjennomlevd en krevende fase i livet og fant en vei ut av det? Ja, men da kan det være med å påvirke din tolkning av de erfaringene og de observasjonene som er gjort i forhold til familien. Så det å holde litt orden på seg selv og tenke gjennom hvilke preferanser har jeg når jeg skal velge ut informasjon, og hvordan er mine preferanser når jeg skal lage en forståelig historie ut av den mengden informasjon som finnes når en skal begynne å hjelpe en familie, eller en ungdom, eller et barn. Nå skal jeg gi deg en historie om Eva i 6. klasse, og der får du en del informasjon som er innhentet av andre, og du får spørsmål om, kan du hjelpe Eva og familien over til et bedre liv? Og her
sånn som i virkeligheten, så må vi ofte starte arbeidet på grunnlag av opplysninger fra andre, og på grunnlag av andres observasjoner, og på grunnlag av bestilling fra andre fagpersoner, eller foreldre. Nå skal jeg finne frem den historien, og så skal jeg lese den høyt for deg. Og når du har hørt den historien, så skal du svare på de to spørsmålene som ligger i bunnen av historien. Og før du begynner på neste video i denne serien, så har du laget deg noen notater om hvordan du forstår denne historien, og hva du kan tenke deg å gjøre med den.